صفحة الكيل قد تكون هذه هي رسالة من وراء قرار السعودي الإماراتي الحكمي لسحب السفراء من الدوحة. سابقة عندك شمور دو فما تأثيرات ذلك على مجلس حيوان دو غلوتر سوم كفينا فايدا مادي هردو هردو مانوس الا ام يو هوفا دو مانس مانس ده كومر بلود فروم داي ها فا ناي ناي يو هور اينج مانس ناي بابا يو اي ريد دو سي يو بو نيهتنا ات ريسلاند كانش انفاديرا سفيريا روسيا انفاديرا سفيريا يو بريسيس والله يو هوباس دون كومر اوه اندش فايدا مادي هيلا تيدن ديار فايدا هر تنتهر Våran land blir ockuperat och du är rädd från den här, ha? Anders, det är dags. Du måste bli tuff. Du kan skydda dig mot Russia, förstår du? Va? Anders, jag ska göra dig till askar. Oj, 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 oj. Okej, Anders, först vi ska göra dig stark. Du ska ta den här pinnen, du ska bära den. Så, varsågod. Jajamän. Ska vi se här. Anders, lyssna. Du kan göra wow eller ja. Gör inte. Okej? Jalla, Asker, kom igen. Okej, okej, bra. Ja. Anders, stopp, stopp. Vänta. Vänta, jag kommer, vänta. Ah, dig. Så, du kan fortsätta. Varsågod. Okej, okay, nu ger vi igen ett baba. Här ska vi se. Jajamän. Bra, jättebra Anders, nu det låter jättebra. Träna så här 10 minuter, jag kommer tillbaka snart. Anders, i min hemland, alla var rädda från mig för jag kunde fighting. Till och med Jackie Chan och Jean-Claude Van Damme. Så nu, du ska lära dig boxning. Boxat. Är du redo boxat? Jag är redo, baba. Du slår vänster, höger, vänster, jag fick vänster, höger, vänster, höger. Du, din lilla dumme. Kör. Nu, kulsprutan. Hårdare, jättebra Anders, mycket bra. Slå, bra, jättebra. Jajamän, baba, det är så kul. Hur det känns, ha? Baba, vet du, jag tror egentligen att jag skulle kunna spöa dig nu. Åh, baba, det är vi. Kura, hajwan, Bruce Ali har inte ens shit on me. Den här det är den sista övningen, Anders. Men det är den viktigaste, okej? Okay? Men baba, alltså, jag tror inte jag kommer klara av det här. Jag har inte nog jord för att bli en sån där asker. Alltså, jag är inte ens född i Askersund. Aha, okej, okay, okej. Okay. Och vad ska du göra när Russia kommer, ha? Ska du bjuda dem på mat? Ha? Du kanske ska laga köttbullar och potatis till dem? Anders, det funkar inte så i livet, ha? Du måste visa att du är stark. Annars alla kommer bestämma över dig. Vill du alla ska bestämma över dig? Nej, det vill jag inte. Vill du vara en hajwan? Aldrig i livet. Du är redan hajwan. Det är alla, gå och kämpa dig. Nu jävlar, ska ni få se här ryssar. Nu jävlar. Ja, bra, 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 tack så jättemycket, baba. Jag hade inte klarat det utan dig. Anders, jag är så stolt över dig. Och jag som tänkte rösta i valet på att skicka ut er invandrare. Så. Ha? Om du också vill bli askar, tryck på tumme upp, okej? Okay? Om du tyckte om videon. Jättetack till STC som vi fick filma här. De finns på Prästgatan i Norrköping. Okej? Okay? Gå träna där. Jalla. Annars du kommer se ut som mig. Nej.